Whoa! Summon hood on you, fish and attack, they might be clean. Do you want your am I can it deep cleave? And please stop playing fair, you learn this move that. Leave the pins on cats, I'm coming from me, start to see you dead. See when I leave, see what I'm about to throw day. Best make that cancer, must I hold on you throw say. Step out your heart, you're in it, it's mine. Alltså det här är fan, det här är fan sjukt. Kom. Vi hittar, det är en sko. Som ligger går i trasiga skor. Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? Gudfader som i himmelen bor kanske vill ha det så. Gudfader som i himmelen bor blundar och sover sött. Vem bryr sig om ett par trasiga... Men vart fan är första jävla skiten och det finns ju andra kanaler. Hur de kan ju fan inte bara försvinna. Är den ju? Oj, oj, oj. Men vad fan? Ser du hela Dala Berg bara farsa ut där och bara... Men varför hur? Shout to the devil! Shout at the devil. Fuck you. Okej, halsen är... Fy fan vad äckligt det är. Har du också gjort det? Så att det är alldeles som du börjar spy. Wow!